jag har tänkt på en grej. Alltså, det här med frisörer. Fan. Ja, där finns det ju en hel del grejer att prata om. Så att jag tycker att vi tar och rullar igång den här videon på en gång. Nej, men alltså grejen är så här att jag har så himla länge vill göra just en video om frisörer. Och för typ så här 2 år sedan typ så hade jag det på gång, men så blev det precis inställt. Så jag är skitglad att det här blev av nu. Och det är för att ni har skickat in så sjukt himla fina tips på Instagram, så tack så jättemycket för det. Och till Johanna Lassnack som faktiskt fixade den här fina salongen, för det är en kompis till henne som driver den. Så gå in och kolla på deras Instagram, för det var sjukt fin salong. Det kommer ni få se här i sketcherna. Och sen kommer ni få se min fantastiska vän Johanna Lassnack. Glöm inte kolla in hennes sociala medier, för hon är bäst och hon är helt underbar. Så nu hör ni, nu kickar vi igång den här videon. Och en punkt som väldigt, väldigt många skrev om, det var ju såklart det här när man skulle toppa sig. Och man bad om att personen skulle ta lite, alltså lite grann. Ja, men tjabba, tjena, hallå då, vad tänker vi idag nu då? Vi kör lite all in, va? Kortpage, så här kanske är snyggt. Alltså jag tänker lite på topparna bara. Du tänker på topparna? Jag har drömmer ju om att få långt på, alltså jag vill ju att det ska bli så långt som möjligt. Så ta bara precis så mycket du behöver, men alltså jättegärna, alltså bara någon millimeter liksom. Ja, men alltså jag tycker vi gör så här. Jag tycker att vi slänger oss ut och så tänker vi lite bacon bacon liksom, och woo, liksom. Alltså det är jätteviktigt att det bara blir topparna. Så, nu gjorde jag så att nu tog jag en ordentlig tuts här. Driver du med mig? För det var så himla slitet det här, vet du. Det är ingen idé. Men skämtar du med mig? Jag sa topparna. Det här är inte topparna, det är hela jäkla håret ju. Det här är ingenting att hålla på och spara med. Det här är nej men alltså snälla. Snälla. Och lite samma sak, det är ju såklart den här frisören som väljer att färga lite som den vill också. Jaha, vad tänker vi idag då? Nej men alltså jag tänker att jag kanske skulle vilja gå lite utanför min comfort zone. Är det så? Och bara göra det lite mörkare. Jag har varit blond hela livet liksom. Så... Vad tänker vi då liksom? En brun nyans liksom? Alltså inte för brun, alltså bara lite mörkare ton. Och sen tänker jag om jag faktiskt skulle vilja ha, alltså nu till vintern kan det vara rätt snyggt med lugg. Ja. Men inte liksom sån, alltså pottfrilla lugg. Utan lite såhär gardin, lite så att det sjunker in och smutar ut lite grann liksom. Ja men vad kul, liksom en liten en såhär winterish liksom variant. Vi kör lite mörkare, vi kör lite snygg, sexy lugg sådär. Exakt. Och bara... Exakt. Ja men kul. Då går jag och blandar lite färg då. Jaha, är du beredd nu då? Tada! Visst blev det snyggt. Wow, säger jag bara. Det var ju inte alls så här mörkt som vi sa. Nej, vet du vad? Jag tog mig faktiskt friheten och så blandade jag in lite mörkare. Och luggen var ju inte... Ja, den blev lite sne och cool. För jag tänkte lite så här, lite filmisk liksom och lite vintrig. Så lite så här winters, wow, liksom. Cool va? Och sen är det ju så att det tar ju lite tid och liksom, vad ska man säga, vänja sig och så. Men du vet vad? Jag går och förbereder betalningen. För det kommer ju bli 500 kronor dyrare nu när jag lägger de här mörka tonerna. För den färgen är lite dyrare. Men det blir skitbra. Kul! Alltså jag sa lite mörkare. Det här är ju typ 10 nyanser mörkare. Men alltså fatta paniken och förstå hur många gånger det där faktiskt har hänt. Kan inte ni kommentera om ni har varit med om någonting hos frisören som verkligen var så här helt sjukt. Ni skulle toppa er, ni skulle färga och det blev helt annat än vad ni hade tänkt. Alltså släng en kommentar här nedanför. Och nästa frisör är ju såklart den här frisören som missförstår lite grann hur man faktiskt ville ha det. Hej! Hej! Välkommen! Tack! Har du tänkt på vad för typ av ändring då som du... Ja, det jag skulle vilja är väl typ att man liksom klipper upp det lite grann och får lite volym. Mm. Och sen typ lägger lite ljusblondare slingor typ. Ja, men vi lägger lite de slingorna som har varit innan. Vi lyfter fram dem lite grann. Ja, exakt. Klipper upp det så att det blir lite mer självvolym liksom här. Så, att så länge det inte blir liksom så att det blir spretigt och förstår att det blir liksom att det ser slitet och slarvigt och spretigt ut. Utan vi har även liksom, vi vill ha den här jämnheten liksom. Mm. Ja, men jag tror vi har hittat. Herregud, är du beredd att se? Ja. Är det säkert? 3, 2, 1, wow! Åh, fy
fan! Eller hur? Det var ju precis det här som vi pratade om med volymerna. Men det ser ju ut som att jag har fått en elektrisk stöt! Mm. Ja, men jag förstår hur du känner det, och det kan man uppleva. Men de gångerna du upplever det, då bara pillar du tillbaka in i badrummet, tar dig en dusch, och vips, så har det lagt sig igen. Tänk dig lite grann så att du får en bild av en blöt hund, kan man säga. Lite så här. Så. Och ser det positivt då, för då kan du tänka att du har ju två frisyrer. En som är lite wild, wild, crazy och spretig, och en som är lite mer blöt då. Ja, men jag ser ju ingenting! Mm, men det är inga problem. Då kan vi bara ta ett spänne och sätta i luggen så där. Så där. Så. Nu ser du, va? Men ska jag gå runt med så här jämnt? Ja, men vet du vad? Jag har några extra vårspännen som jag kan skicka med dig också så att du slipper gå och köpa det. Det fixar jag direkt. Jag lägger undan det i kassan så har du det där när du går och betalar. Ska vi säga så? Nej, men alltså jag har verkligen fått panik. Alltså, om det här hade hänt verkligheten, alltså fy fan. Och hörni, jag har ju pratat jättemycket om våra nya serie som vi har spelat in för ganska länge sedan nu. Men nu har vi satt ett datum! Wow! Den kommer alltså komma måndag 30 november 15.00. Då kommer ni få se avsnitt 1. Och redan nu på torsdag 26 november, då kommer trailern! Och det vore skitkul om ni går in och kommenterar lite på den och vad ni har för förväntningar och vad ni tror att det kommer handla om kanske och sådär. Men den kommer på torsdag nu 26 november 15.00. Så missa inte den! Så jag bara spydde och spydde liksom. Det tog inte stopp! Åh, fan! Får bjuda på en kopp kaffe? Fan, kan dra åt helskotten alltså! Vi pratar om det här. Och en annan frisör som väldigt många skrev om på Instagram är såklart den här frisören som bara babblar på nonstop liksom. Jaha, och vad har du haft för dig i sommar? Då har du något roligt? Jo, men faktiskt. Ja? Jag har faktiskt åkt till... Nej, för jag vet inte om jag har berättat, men jag har ju två barn. En i 6 och en i 8. Vi har då en stuga uppe i Norrland. Alltså vi, Lars, ja, min exman, han äger ju inte den. Men han sa, åk upp och ta barnen och sådär. Det Lars inte visste då. Och det här behövde för inte komma ut. Det var att jag hade ju med min... Och kanske jag inte ska säga, men vi träffas lite. Och barnen fick träffa honom och sådär. Jag träffar ju den här Rasmus då, min nya då. Han bor ju också i lägenheten. Skulle vi ju ner i sänghalmen, va? Och jag kan ju säga så här att han visste vad han gjorde, så att säga. Det är ju, alltså, det verkar vara någon form av lågsäsong här nu. Jag tänker bara, var tacksam för det du har. Kul när de är så nyfikna på ens egna liv också och ställer frågor och lyssnar på svaren och sådär. Ja, det är härligt. Ja, och sen är det ju aldrig kul att vara hos någon som är lite oengagerad också. Jag vill gärna att du tvättar ordentligt. Åh, jävlar vad hänt det där. Var det något mer du vill ändra på när vi ändå håller på, tänker jag? Förlåt, ursäkta, vi ska se här. Alltså kan inte ni ta och kommentera nedanför vad som är det absolut sjukaste som har hänt er på en frisörsalong? Släng en kommentar nedanför, jag tror många kommer vilja läsa om det här faktiskt. Och nu tar jag över här lite, för jag känner igen den här frisören som ska vrida och lite hårdhänt med nacken. Så om du bara... Och kom lite. Så. Jag kan komma till och göra mitt arbete här. Så. Ner. Så om du bara kommer upp så att jag kan se vad jag gör här. Så där. Jättesnämt. Det kan vara lite hjälpsam. Genom att ta till lite grann här. Så kommer vi alla hem idag. Ja, det där har ju du pratat om ganska många gånger kan jag säga. Ja, det har ju hänt. Ja, stackare. Kommentera om ni har varit med om det som Marcus har varit med om. Gör det. Och nu har ju jag faktiskt nämnt väldigt många konstiga frisörer, men jag måste ju faktiskt nämna några jobbiga och konstiga liksom kunder också. För att alltså, vi kan ju vara väldigt jobbiga mot frisörerna. Och till exempel, jag är ju skitjobbig för att jag är ju så himla håröm. Ja, men okej, ja, men då säger vi så. Mm. Just det, jag ska bara säga det att jag är jättehåröm, så du tänker på det, va? Ja, absolut. Mm. Vi tar det försiktigt. Ja. Aj. Fast, nu har jag inte börjat än. Nej, men du vet, jag är jättekänslig, du vet. Bara liksom, ja, närheten av en borste. Okej, vi tar det försiktigt. Ja.
Jag borstar själv. Jag gör så. Jag borstar själv istället. Vi gör så. Det blir mycket bättre. Alltså jag kan liksom inte hjälpa det där. Jag har alltid varit håröm och jag fattar när man liksom frisörerna kommer och ska göra sitt jobb att jag verkligen är en sån här jobbig kund för att jobba liksom aj. Alltså jag är verkligen så. Sen en jobbig kund som jag kan tänka mig måste ju vara de här som inte kan bestämma sig och håller på att vela fram och tillbaka och typ säger emot sig själv. Ja, Johanna, har du hunnit bestämma dig hur du vill ha och vad du känner och så? Alltså jag har ju tänkt jättemycket och ni vet ju exakt hur jag vill ha det. Ja, vad spännande, berätta. Ja, men som du ser, alltså det har ju blivit lite mörkt. Så jag skulle vilja att vi liksom färgar utväxten eller liksom slingar upp det så att det blir lite ljusare. För jag skulle bara att jag vill också att vi behåller det mörka i botten lite grann också liksom. Men vi slingar ändå liksom. Ja, men om vi bleker utväxten då blir det ju inte mörkt. Det är ju den vi vill få bort. Ja, men alltså tänk dig typ Bianca Ingrosso fast lite av Therese Lindgren. Så tänk dig en kombination av de två. Och sen har jag en bild också jag såg här på min Instagram. Alltså typ ungefär sådär. Men sen i alla fall tänker jag också längden är jag inte jättenöjd med. Alltså jag är nöjd på ett sätt men jag vill ändå att det liksom ska bli lite kortare. Alltså kanske inte så kort utan... Men du vill inte ha... Nej, inte så kort. Nej. Eller alltså, jo, ja. Håll igen. Så. Ja, men det kanske är bra. Okay. Nej, fast lite längre. Om man tar till axlarna så får du ju den här... Inte axlarna. Lite kortare då. Alltså det måste vara jättejobbigt. Vad ska liksom frisören göra då? Och nu när man har sina kära smartphones med sig överallt så kan jag tänka mig att det är en väldigt jobbig kund som sitter och rör sig och håller på med sin telefon och svarar i telefon och bara beter sig jättekonstigt. Kan du vara med? Är du kreativ med i min story? Ja. Så, tack. Ja, men hej gumman! Nej! Nej, men jag sitter hos frisören nu. Såg du inte bilden jag skickade? Skulle du bara kunna tänka dig att sitta lite still? Så att det blir rakt, tänker jag. Ja, ja. Nej, men självklart. Absolut. Ja. Ja. Har du kaffe? Jag tror att det blir jättebra så här. Hallå, det är ojämnt, det är snett. Hallå! Kaffet då? Åh, herregud, det där skulle inte jag uppskatta om jag var frisör kan jag säga. Alltså tack så jättemycket för att vi fick låna den här fina salongen. Det betyder jättemycket, det var så roligt att vi fick liksom ha en hel salong för oss själva. Speciellt nu liksom i coronatiden så vi kunde filma den här videon. Och tack så jättemycket till dig Johanna för att du var med. Alltså du är så himla grym. Kolla in hennes sociala medier. Sen får ni inte glömma nu då hörni att Tinder är på gång. Tinder-serien som vi spelade in för väldigt länge sedan. Den har snart premiär. Så 30 november och trailern redan 26 november. Alltså nu på torsdag, så glöm inte det. 15.00. Ha det bäst nu hörni, tack så mycket för att ni har tittat. Nu kör vi lite härliga bloopers och så får ni ha det bäst. Är ni med då? Tja! Jag är så här att om du rör dig med... Fy fan vad stör jag är! Hur det ser ut alltså! Åh fy fan vad f*** min! Det blir bara värre och värre med för du. Ja, jag ser ju inte. Så kan du sätta mig. Snälla, gör det. Vi säger aj, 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 aj. Det här är jättebra. Och så sätter vi på den. Jag kan inte ta upp henne, förlåt! Ja, jag ser ju för fan ingenting! Nej, jag är ledsen! Förlåt! Jag vet att det är skit! Nej, hur ser det ut? Hur det här ser ut liksom? Jag tycker du ska vara så... Alltså jag kan fan inte hålla... Alltså det är inte din suck där! Oh my god! Nej, jag är så dålig på det här. Nej, det är roligt. Det ser så kul ut. Du är så jävla rolig som de karaktärerna som tar skiten. Som de är vanliga liksom.